Vi tar finnes enda en gjest til Bore, og til malværen fra Bjørnalfjers, og til Simon Rekve Hansen Erdam. Velkommen, Simon Rekve. Takk for det. Simon Rekve, at han har tverdøster, så vi tog ikke mal ferdig inn om. Hva det som konger gale fra Bjørnalfjers er på det snart? Ja, jeg vet ikke. Det fredes sånt her. Her får vi tve rekost, og jeg har noen grunn til å lave snakke malen. Og i det, jeg vet ikke, ass. Vi regnar att jag sanda defensivt med manglar några spelare, manglar vi där trutcha karantäner och en trutcha skrigare i snö. Så vi regnar sanda defensivt men ta kickstart sent, ta skora två mål och en touch mot det farna och det gör det öla svärs och kunna komma åter ut just någon och ja, ta det sitta så ja, utan för hållet som man är så att säga och det blir spel så kan sätta knowledge vi får ett mål också något tydligt just någon men vi klarar inte ordentligt att höfta där allukavel. Och tar punkterar så dysten är snöd. Jag hade inte själv fyrrakt. Men jag vet inte vad det är. Det är nog det att vi spelar ja, stannar inte något gott defensivt och får själva spela själva. Som räcker med Monk kring samfället i Kli om att det här får lite att göra. Men det kan du inte göra att man tar från dysten. Nej. Sälja klaxor, nej, så har jag spalt ut som mot kvar utav dem. Så har jag inte rattlat något att göra, men ja, och det är, ja, jag vet inte. Det är jag inte att göra, men nej, jag vet inte. Men Piotr, han är korsen väl nöktig vid det som du har lagt för dig i Berghäsfer och senast? Ja, det är alltid just. Han har inte sagt, han har inte kommit in någon kritik på en läs, det är alltid. Men visste du ett eller annat steg och aldrig får in av ett eller annat steg att ta för att vara verkliga torr först? Ja, det visste du väl. Som sagt så manglar det en sex spelare. Och att spela mot sex så det går inte att det långt och gör något färdigt. Det är inte mycket att vi har svärst upp. Det visste du väl. Och tog till runt vid det som du hade stannat kompakt det för sig efter. Men ja, det gick så. Allega, så får du jaunleik 1-1 i setnaunleik, og du får gott mål eisne, og bænt aftan til mål i hafa ditt rimmar mögulega til Ebba Kristin. Setni holleikir, hvert gott kun du tega på slur honom til a bruka vi fram etter? Ja, jeg halte vidt ur dissen det, så halte jeg at vi kan bæra bruka setnaunleik til nek. Fyrir holleikir var vanlig fråga, så ja. Men i setnaunleik, som du sier, spela vi 1-1, og och det är gott tänka att homa vid brighta center på ta faktiska i hållet någon så att i förra hållet hade jag besökt och hött och allt för lätt spela mig inne det var allt för har allt för gott plats att hemma spela och tuschel så gör den brötningar i side knowledge och ta sig ut att hjälpa så det är som vi kan ta vitt nästa just här så gott så känslan var go att han har sett någon lag eller grann. Ja, det känns att det känns alltid att jag inte eller han är alltid chill utan att jag men ja ja, så ska ta några poster för det sen där så är det så att sidan då. Ja. Jo, det gott rätt det var väl Solstein med tycker jag. Titt börjar med Solstein men nu har du att vi Solstein med det och nu är det ja, åter höstdagen här i Havn och ska möta Hape som vann en krusande seger mot sig väster i Jar. Hur du kort nu går under nu men kom åter. Ja, det är alltid så vid tar på man nog en ja en fire little switch att vi kör vidare efter det. Är ju det som var vi tar sig åtoken där Erik och Johannes som har stabilt att in ett shot där här var ganska sena ja öde lut ganska en switch av ett par. Tar kom alla och blir in i det och tar jag snö fullt där på det alltid. Det var lust upp på det men det har schon gott att få Sunder Breyer ihop att och vi tacka dessa hosten mot Harper. Ja, vi är färdiga nu. Upprestare på honom och vända på det bästa. Som Rekve, vi fjör fram till Bjarnalfjärs ett Ola söker ontor, mirakel mot Harper. Är det här tid för att söka skurrstan? Ja, så fylls det. Så fylls det, men jag råkar med att vi vill helst knöka till vi får fast i Gondalan mot Harper. Men omgått bättre om jag får gränsle. Men det är väl det då. Ser att de tar först, det är vi där då. Men en stor bete så händer dessa här stenar och det är en nutja vettler och tredjedel. Vad kan du säga om en nutja hemma av vettlen desidera? Som jag kittlade om så är han helt fantastisk att gå över. En av de bästa som är i landet alltid. Han är alltid nutja som slän och så. Det här blir fantastiskt att ta han är klar att spela och ta skuldervärd nu. Han skuldervärd livet nu
i kommande vik, så det här blir fantastiskt. Det här blir så gott. Och så manglar bara att få det här första stiga just nu. Ja, så det här kommer nog. Stora tack för att du vill göra en bollgattel som vik.